Jag vet inte. Hur vet man det? Jag tror det. Nu kolla på den. Filma den nu. Jag gör det. Ja. Och du ser också att det är utslag på ljudmetrar. Hallå! Ja visst. Hallå, jag ska göra. Vad ska du göra? Det är det här med att komma ihåg saker. Det är det svåra. Så upptäcker man det när man kommer fram till spelningen och bara, oj då, nu har jag inte den här jätteviktiga sladden. Men det brukar lösa sig ändå. Vi är alltså i Sundsvall. Vi spelade i Smedjebacken igår. Och körde direkt till Sundsvall därifrån. Så det var många timmar i bilen. Men då fick vi ju bo gratis i det här underbara huset. Och nu är det dags för spelning i, vad hette det vi skulle till? Söråker. Söråker. Har vi allt nu? Vatten. Högtalare. Ja, det tror jag. Trumstockar. Nu är det verkligen inte att filma min haka. Ja, Mattias, vad ser du fram emot mest med dagens spelning i, jag har glömt vad vi ska igen. Sa du precis. Jag vet inte. Det var inte Västansjölokalen, för där var vi förra året. Nej, det är Folkets hus i Söråker. Spännande. Yes. Det ska bli jättekul. Alltså jag vet vad vi är, men jag vet inte vad alla byar heter. Min farmor var fram till sin pensionering bibliotekarie i det huset. Så att jag var där som barn. Hon var ju fortfarande arbetsför. Och hängde. Var det där hon stal alla böcker och så? Ja, hon var ju också en roman, så att hon stal allt som var löst. Jag kommer ihåg en grej man kunde göra, det var att de hade lyssnat på LP-skivor. Och då hade de ett system, ett tekniskt system där inne som gjorde att man hämtade hörlurar i lånedisken. Mm. Det fanns ett uttag runt om i biblioteket. Ja. Så man kunde sätta sig liksom i en soffa och kom in och då hörde man den här LP-en som man just spelade. Det låter ju som framtiden typ. Ja. Det låter som någon väldigt för i sin tid. Så det ska bli jättekul att komma dit. Och min farfar var också engagerad i hela folkhusrörelsen i Söråker. Det känns väldigt speciellt att vi ska spela ut där. Och de har varit i vanlig ordning jättesnälla och jättefina hjälpt oss, de som har det där. Helt sjukt. Man får ju tillbaka tron på mänskligheten när man är på såna här grejer. För alla är så himla snälla. De ska fixa och... Ja, hjälpa till liksom. Inte bara att de är snälla, utan så här verkligen gör sitt yttersta för att allt ska bli bra. Ja. Som de inte alls hade behövt. Det är ju liksom inte någon av de här, tror jag inte, som vi ska spela på, som har det som jobb. Utan det här är liksom 100% ideella krafter. För att de vill att det ska hända något i byn. Och för att de är snälla, antar jag. Även de som har det som jobb är ju väldigt... Som igår spelade vi på bibliotek som heter Banken. Ja, just det. Och den liksom, det engagemanget och den omsorgen och den tiden de tog sig att fixa det. Och verkligen. Gav oss presenter för att vi kom. Alltså det var ju det är ju överväldigande. Ja, man tycker någonstans kanske att man inte förtjänar det. Men det är ju fantastiskt. Ja. Jag tänkte vi skulle se lite... Ja, här är det fint. Oj. Det ser inte alls här mörkt ut i verkligheten. Det bara känns så att det är lite sol på gång, tror jag. På temat glesbygdsproblematik så kan vi märka ju som då att vi har kört på en grusväg. Mm. Lite skumpigt. Alla vägar som inte är större vägar är ju kommunernas egna problem. Och när kommunen inte har några pengar, som till exempel Timrå kommun då, som vi har just nu. Det är grusvägar, det finns ingen asfalt här. Borde ju ha fler vårdcentraler och mer samhällsfunktioner. Eller finns det någon som inte tycker det? Finns det någon som tycker att nej, men det är nog ganska bra att vissa människor har det ganska dåligt? Det tycker jag är bra. Jag tycker vi ska sträva på det. Finns det någon som tycker det? Eller varför är det så liksom? Man borde betala mer skatt och på ett annat sätt. Här spelade vi förra året. Ja, här. Känd spellokal.
Okej, vad trevligt. Bygden blir vad du gör den till. Ja. Sanning med modifikation. Ja. Bygden blir vad samhället tillsammans gör den till. Vi tillsammans. Precis. Nu kör vi alltså in på en ännu mindre väg. Ja. Yes, Söråker levererar. Här är scenen. Vi har tak och grejer. Vi är här vi ska stå, eller? Ja, vi där i hörnet. Jag vet inte, det finns väl någon riktig parkering någonstans. Vi har i alla fall fått med min systerson och hans två söner kommer också. Ja, vad kul! Shit, vad kul! Stor publik! Då får vi skärpa oss lite. Vi får flytta runt lite. Nu ska vi soundchecka! Soundchecka, soundchecka! Tänk om vi kunde inte gå back på den här turnén.